Det är vår miljöminister Carolina Skog. Hjärtligt välkommen till scenen. Jag fixar det till dig. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Stort tack för inbjudan från Helsingborgs stad och roligt att få vara här och prata miljöfrågor och stadsutvecklingsfrågor. Som sagt så har jag nu hunnit vara miljöminister i strax 4 månader och börjar få tid att göra det här roligaste delen av arbetet, få ut och möta alla er som arbetar inom mitt fält ute i landet. Jag har ju varit i den kommunala sektorn länge och vet hur mycket arbete och hur mycket engagemang det finns runt om i Sverige på den lokala nivån kring de här frågorna. Jag vill börja med att säga någonting om min ingång till miljöpolitiken och miljöfrågorna i stort. Så jag tänkte kommentera lite den budgeten vi presenterade igår. Men inte minst sen utveckla frågor kring stadsutveckling. För jag är ju miljöminister med ansvar för stadsutvecklingsfrågor. Vilket är en ny konstellation, ett nytt sätt att arbeta i Sverige. Men som jag tror har oerhörda fördelar. Miljöfrågorna kan ju ibland, när de liksom trillar i mina ögon lite fel, bli väldigt tunga. Och det är klart att det är allvarligt. Vi pratar om jordens framtid. Vi pratar om människors möjligheter att leva goda liv. Men i arbetet så vet jag ju, som har arbetat med den här frågan länge, att det är ett fantastiskt lustfyllt och roligt arbete. Eftersom det handlar om att utveckla verksamheter och hitta nya lösningar. Nya smarta lösningar, effektiva lösningar, men också att hitta samverkanslösningar mellan olika områden inom samhället. Allra bäst är miljöarbetet när man samverkar med exempelvis ekonomiska och sociala frågor och bidrar till lösningar även vad gäller de dimensionerna. Och där vet jag att det runt om i landet finns väldigt många exempel. Därför väljer jag att säga att jag ser på miljö som en utvecklingsfråga. Och det är tydligt inte minst i Sverige som ju är en kunskaps, vi har en kunskapsbaserad ekonomi. Och vår roll i världssamfundet kan vara, om vi tar det på oss och gör det väl, vara två. Dels kan vi, har vi möjligheten att vara en global ledare för klimatfrågor och miljöfrågor. Men också som en kunskapsnation vara en innovationsdrivare. Och det är också helt övertygad är det bästa för vår ekonomi. Att ligga där framkant, att använda vår starka tradition mellan samverkan med offentligt och privat till att båda sektorerna jobbar innovativt i framkant och får fram nya lösningar och får upp dem i stor skala så att de verkligen bidrar till vår ekonomi, både privat och offentligt. I den budget som regeringen presenterade igår, som för att få rätt på protokollet är ett samarbete med Vänsterpartiet, så gör vi en historiskt stor satsning inom miljö- och klimatområdet. Och de stora programmen inom det här arbetet tar fasta just på att främja det lokala utvecklingsarbetet. Och det är ju den erfarenhet, för vi har sett erfarenheter från tidigare program, bland annat LIP och KLIMP, har varit att det har varit väldigt, väldigt framgångsrikt. Både miljömässigt men också för att skapa jobb och utveckling runt om i landet. Vi har ju Klimatklivet som är ett investeringsprogram för lokala klimatinitiativ som har varit en total succé. Vi får otroligt mycket ansökningar in till Naturvårdsverket och Naturvårdsverket rapporterar att de håller väldigt bra kvalitet. Man har ju, och det är bland annat ni här i Helsingborg ett sådant exempel, genom åren utvecklat en väldigt professionell organisation kring den här typen av arbete och lämnar in ansökningar väldigt, väldigt hög kvalitet. Och vi har hittills inom Klimatklivet satt igång nästan 400 projekt runt om i landet. Och i Skåne så är ni särdeles duktiga.
Det är många projekt, 46 projekt här i Skåne. Och Skåne är det län som inom klimatlivet lyckas återkomma störst utsläppsminskningar. Så jag kommer ner med en särskild guldfärn till er i Skåne. Nu utökar vi klimatklivet i hur mycket pengar det kommer rymmas inom programmet. Stegring successivt. Men vi säger också tydligt från regeringen att detta inte är en tillfällig projekt för vår sida. Vi ser på detta långsiktigt. Detta är ett program som ska finnas över tid. Och därför ser vi till att vi signalerar att från vår sida har vi finansiering av programmet också efter nästa val. En annan program som vi har, som är den andra hörnsten i vårt arbete, är stadsmiljöavtalen. Och det är en helt ny konstruktion i svensk miljöpolitik. Det lanserades för ungefär ett år sedan. Det är en satsning på att finansiera kollektivtrafik. Och det gör vi av många skäl. Men först ska sägas att tidiga regeringar i Sverige har haft en otroligt, en helt passiv inställning till utveckling av kollektivtrafik. Man har sagt, det är en lokal, regional fråga. Det ska kommuner och landsting sköta. Staten ska bara stå och se på. Sen har man gjort undantag från det där massa gånger inom olika paketlösningar. Man har försökt hålla en huvudlinje. Och den här regeringen har tagit en tydligt annan ställning. Att vi ser utvecklingen av robust, kapacitetsstark kollektivtrafik i växande städer, det är en central utvecklingsfråga för Sverige. Sverige har en väldigt stark urbanisering, en stark befolkningsutveckling och våra städer växer. En central fråga i växande städer, det är att kollektivtrafiken hänger med och helst ligger framme. För kollektivtrafiken i Sverige ska göra två saker. Man ska både hantera inflödena av konsekvensen av en urbanisering, en växande befolkning, och så har vi fördubblingsmålet. Det vill säga vi har som mål gemensamt att flytta över till kollektivtrafiken från andra trafikslag. Vi behöver väldigt stora investeringar i kollektivtrafik i Sverige. Så det är en principiell förändring från regeringens sida. Sen är konstruktionen i stadsmiljöavtalen också unik. För pengarna kommer inte utan kravlöst. För att överhuvudtaget kunna söka stadsmiljöavtalet så måste kommunen arbeta systematiskt med hållbara transporter. Alltså systematiskt arbeta med att flytta över transporter från bil till gång, cykel och kollektivtrafik. Och återigen, här är ni i Helsingborg ett bra exempel på en kommun som har den typ av högkvalitativt arbete. Vi ställer också krav på motprestationer som kommunen ska finansiera själv. De motprestationerna kan vara andra investeringar i hållbara transportslag eller bostadsbyggande. Och här slår vi fram en viktig princip. Och det är också, vi vill skicka en tydlig signal till kommunerna. Kommunerna har ett planarbete, men vi är inte tysta kring hur det ska gå. Kollektivtrafik och bostadsplanering ska gå hand i hand. Det är en otroligt viktig fråga, dels för att få hållbara samhällen, men också för att de investeringar vi gör från offentligt ska få maximalt värde. En nyhet som vi gör i år för stadsmiljöavtalen är att från nästa år kommer man kunna söka även för cykelinvesteringar. Jag råkar ha fått en minister som är helt fanatiskt intresserad av cyklar. Det är ett utmärkt transportmedel. Och det är också första gången som regeringen så tydligt involveras. Inte som en tillfällig lösning utan en permanent konstruktion som ska finnas kvar över tid. Detta tror vi är viktigt för att kommuner ska kunna veta över tid att det här stödet finns och kunna räkna med det. Infrastrukturplanering är ingenting som görs på årsbasis utan med lång framförhållning. Vi arbetar också inom regeringen på en cykelstrategi och vi kommer, och det har jag nästan inte pratat om överhuvudtaget innan, så det första gången det här blir offentligt är att vi kommer också ta fram ett nationellt mål för stadsutveckling i Sverige. Regeringen har varit väldigt passiva. Vi har inte funnits en nationell strategi för hållbara städer.
Som kommunpolitiker så efterfrågade jag det. Att staten skulle vara mer aktiv och ha en tydlig viljeinriktning. Det handlar ju absolut inte. Jag är fortfarande lika varm förespråkare för det kommunala självstyret. Att staten ska lägga sig i. Men staten påverkar förutsättningarna för hur hållbara städer kan växa fram. Och därför är det otroligt viktigt att staten har en vilja och en riktning. Och en bild av vad som är hållbara städer och vad som inte är hållbara städer. Ta fram det här målet ska vi självklart göra en dialog, bland annat med kommunerna men också med experter inom arkitektkåren, samhällsbyggare. Jag ser det väldigt tydligt att den omställning som vi håller på att göra, inte minst den omställning som behöver göras inom transportsektorn, den har absolut bäst förutsättningar att bli av i städer och tätorter. Det är där vi har möjligheten att verkligen göra en omställning av transportsektorn. Det är en omställning som många skriver under på och många vill ha. Många pratar om fossilfri fordonsflotta. Men ingen har visat vägen hur det ska gå till. Ingen har satt tydliga delmål som visar hur det verkligen ska gå till. Och det är min ambition att jag och den här regeringen ska göra det. Och en del vi pekar på, och det är jag helt överens om också med min kollega landsbygdsministern, är att först och tydligast så ska den här omställningen ske till städerna. För där har vi bland annat möjligheten att skapa alternativ så att erbjuda bra alternativ genom stark genom gångcykel och kollektivtrafik. Så att inte få ett arbete som handlar om att moralisera och säga att det är fel att köra bil, utan helt enkelt erbjuda alternativ som kan konkurrera ut bilen. Och där kräver, precis som sades alldeles här nyss från staden, scenen, modiga lokala politiker som klar tydliga handlingsplaner för att få till de städer som vår ekonomi men också miljöarbetet behövs, så måste vi prata kritiskt om vem får dominera gatorummet och var använder vi ytan i städerna till. Det växer fram mycket kunskap i Sverige och i Europa om värdet av täta, blandade städer. Och de är värdefulla och bra på otroligt många av olika skäl. En hållbar stad för att man använder infrastrukturen och systemen, all infrastruktur, via trafik, alla delar avfall, effektivt. Men närheten är också en social kvalitet och en kvalitet som är relaterad till vår ekonomi. Vår ekonomi som bygger på innovation och utbyte av idéer men också av handel behöver främjas när människor möts. Och det gör vi när vi skapar, bland annat när vi skapar stadsrum. Med närhet där människor möts. Man kan också, om man gör det väl och klokt och kombinerar det på ett bra sätt med grönska, bygga in väldigt goda förutsättningar för livskvalitet i en tät blandad stadsmiljö. Och jag tyckte det var klokt som sa från scenen innan att man ska våga ta in argument kring livskvalitet när vi skapar de här täta stadsmiljöerna. Och en idealbild som jag har framför mig, den byggde upp när jag var stadsbyggnadskommunalråd i Malmö men har med mig fortfarande, är att tänk den här när vi pratar liksom vardags liksom, i vardagen, vad vill vi ha? En kvalitet att kunna gå från dagis till mataffären till en tågstation. Där har vi ganska mycket nyckel i ett fungerande vardagsliv. Och Skåne med våra liksom stationsmiljö har otroligt goda förutsättningar att skapa det. Och det är ju inte en storstadsfråga, utan det är lika giltigt Eslöv. Jag vet att de har en förtätningsplan för Eslöv som är alldeles utmärkt. Helsingborg, även de mindre orterna. Och den rälsbundna kollektivtrafiken har särskilt goda förutsättningar här. Att du skapar bra miljöer kring stationen och tätet och närhet som kan vara otroligt bra för handel, för innovation men också för en hållbar pendling. Så att man kan få skapa god livskvalitet utan bilen. Och jag vet inte om ni har hunnit läsa det, men en jätteintressant debattartikel idag av 5 kommunala företrädare som skriver om förutsättningarna för att bygga mycket bostäder
men också lösa frågorna kring en fungerande kollektivtrafik i Sverige. Och det är kommunala företrädare från hela landet, olika städer som växer, från olika politiska partier. De säger att vi måste ifrågasätta massbilismen. Alltså vi har kommit en otroligt lång väg. Bilen har dominerat stadsplaneringen i Sverige sedan 50-talet. Och det skedde inte så där som någon form av naturkraft att bilen liksom flög in, utan då var det väldigt medvetna beslut. Man tog ett information från USA och utvecklade det som kallas för skaftplanering. Man bestämde sig. Satt i Stockholm och bestämde. Vi ska få in staden i svenska städer. Och man har lyckats i alla städer utom två. Det finns två städer i Sverige som stod emot det trycket. Som klarade sig. Visby är en av dem. Och det är inte direkt plågsamt att gå runt i Visby i sin stad. Det tycker inte jag i alla fall. Jag tycker det är ganska trevligt. Och där, jag tycker det är otroligt mycket viktigt att vi som arbetar med stadsutveckling lär oss den här historien och lär oss förstå vilka mekanismer det var bakom. Och nyckeln är att det var aktiva politiska beslut. Det vill säga att andra aktiva politiska beslut kan ändra det. Det är inte någon form av naturkraft som strömmar in i städerna. Utan man har placerat in bilen och gett den en oproportionerlig stor del i gatorum och i städer i Sverige. Och det har skapat, det har fördelar. Bilen är utmärkt i vissa typer av transporter. Jag har här på morgonen varit hos ett företag i Helsingborgs ytterområde. Ett företag som sysslar med produktion och ligger väl placerat i ytterkanten av staden. Bilen var jätte, det var helt självklart för mig att ta bilen dit. Jag hade inte kunnat lösa det på något annat sätt. Men bilen har andra jättestora nackdelar och det märks väldigt mycket i våra tätorter. Vi kan dem, det är luftproblem, bullerproblem, men det handlar också om ytan. För jämfört som transportslag så är bilens stora nackdel är att den kräver så mycket yta. Varje bil har tillgång till 6 parkeringsplatser. En bil står still, parkerar 96% av sin livstid. Och att det sker på det gemensamma gatutrymmet och tar plats för möjligheten att gå och cykla säkert och möjligheten att ha grönska i stadsrummet är inte rimligt. Och det tycker jag man måste ifrågasätta och säga, men vilken är platsen för bilen i den här stan och ha en aktiv bild av det. Som jag vet att ni bland annat arbetat mycket aktivt kring här i Helsingborg. Sen kan man ju använda bil på olika sätt och det kommer ju fram flera nyare sätt att dela på bilar som jag tror också är en viktig framtidslösning genom bilpooler och genom taxi. Och där kan både kommunala och statliga beslut skapa förutsättningar för den här utvecklingen att hända, eller kan vi också hindra den. Och varför har jag som minister så starka åsikter om sånt här fråga som då är en kommunal? Och det är ju för att jag vet att statliga beslut, rent konkret, bland annat genom Trafikverkets infrastrukturarbete men också på andra sätt, skapar förutsättningarna för det här, vilken riktning, vilka förutsättningar kommunala politiker har att kunna styra utvecklingen. Och därför tycker jag det är viktigt att vi har en idé. Och samtidigt självklart en respekt för att vägvalen i det konkreta arbetet ska fortsätta ske kommunalt. Men vi har flera saker på gång från regeringens sida som påverkar förutsättningarna. En är en nationell infrastrukturproposition som vi ska lägga här under hösten, som självklart är otroligt viktig, som styr hur vi lägger pengarna men också vilken inriktning och vilka problem vi menar att infrastrukturen ska lösa. Är det klimatfrågan som är den överordnade frågan som man ska lösa? Eller är det andra delar? Och där ser jag att vi behöver verkligen ett förnyelsearbete. Vi kommer också gå fram med en ny bashastighet i Sverige. Och det är ju baserat på lyckosamma lokala exempel där kommunen har gått före och infört 40 och mätt det och studerat och ser att det funkar bra. Tillgängligheten kan fortsätta vara väldigt bra. Olyckorna går radikalt ner.
Så det förslaget bereds och kommer inom kort. Vi kommer också att titta på miljözoner för privatbilar. Idag kan en kommun ha miljözoner för tunga fordon. Det är ett viktigt redskap i arbetet för luftkvalitet. Vi vill lägga till möjligheten att införa miljözoner även för privatbilar. För de kommuner som tycker att man behöver det redskapet. Så det blir, vi lägger ett verktyg till i verktygslådan. Jag tror jag kommer titta på fler sådana delar. Vilka verktyg kan jag skapa på nationell nivå och lägga i den kommunala verktygslådan så att man har mycket att välja på och kan verkligen göra olika saker i olika delar av landet. För frågan om luftkvalitet är otroligt viktig. Vi måste våga se att vi har luftkvalitetsproblem i Sverige som verkligen påverkar människors liv och människors hälsa. Och min bild är att vi behöver bättre koppla ihop frågorna om luftkvalitet till klimatarbetet. Och inte bara titta på koldioxidutsläppen utan utsläppen bland annat kväveoxid är otroligt viktigt också. Det är drastiskt att säga, men människor dör av dålig luft i Sverige. Barn dör. För det är barn med astma och gamla människor som drabbas. Och så kan vi inte ha det. Självklart. Så där ska vi också, och EU-kommissionen jagar på oss, och det är, om vi inte gör någonting kommer Sverige få föreläggande från EU-kommissionen om vi inte skärper upp arbetet med luftkvalitet i Sverige. Och där är den här arbetet med miljözon för privatbilar en del. Den annan del är att vi har ett stort paket av åtgärder framför oss som vi ska landa rätt. Och basen för det arbetet är det utmärkta arbete som gjordes i miljömålsberedningen. Ett unik överenskommelse i svensk miljöpolitik. Partier över blockgränserna har suttit ner ett otroligt gediget arbete. Dels skapat en gemensam kunskapsbild av läget i Sverige men också pekat på några delar och lagt förslag till oss i regeringen. Det kanske viktigaste är att de föreslår att vi äntligen ska sätta fast ett sektorsmål för utsläpp inom transportsektorn. Det har vi saknat länge. Och de säger också att för att nå det målet så behövs det nya styrmedel i Sverige. Och här behöver vi hitta en helhet och många bollar är uppe i luften och vi arbetar på att landa dem rätt. Vilka styrmedel ska vi ha för inköp av nya bilar? Där vi tittar på det som kallas för bonus-malus. Det har tagit längre tid än vi trodde att få rätt, men vi ska återkomma med det snart. Vi ska hitta långsiktiga förutsättningar kring beskattning av bränslen. Tidigare regeringar har ju nöjt sig med tillfälliga lösningar. Eftersom EU inte förstår vårt sätt att sätta koldioxidskatt i Sverige så har man sökt undantag från de europeiska reglerna. De undantagen har varit 3 år i taget. Men det duger inte om du står och funderar på att göra en jätteinvestering i en produktionsanläggning av förnybart bränsle. Så duger det inte att veta hur de ekonomiska förutsättningarna ser ut i 3 år. Så därför har vi tagit på oss här regeringen att vi ska hitta en långsiktig lösning på det här problemet. Det är jättesvårt. Det kommer inte vara en perfekt lösning. Men vi har sagt att den är långsiktig är en av de parametrar som är viktig. Och sen klurar vi verkligen på hur det ska se ut relaterat till EUs regler. Och det är verkligen fortfarande öppet hur det ska landa. Men vi kommer inte ge oss förrän vi har en långsiktig lösning på plats. Vi kommer också titta på andra delar av skattesystemet. Vi har sagt att de miljöskatternas styrande effekt ska öka under mandatperioden. Vi har också sagt och säger i den här budgetpropositionen är också nytt att vi ska titta på miljöskadliga subventioner. Det vill säga var subventionerar vi fel riktning från statens sida och göra en sån översyn. Och jag hoppas verkligen att alla partier som var med och la ner allt arbete i miljömålsberedningen kommer att vara med på hela resan, även när det kommer till beslut. För vi kommer att behöva stöd i riksdagen för många av de här åtgärderna. Men jag ser att det finns en bra grund, det finns en bra aktiv diskussion och ett engagemang brett från riksdagen för det här. Och är optimistisk för att vi ska kunna klara det. Och verkligen sätta ner förutsättningar. Men gemensamt mål att vi ska göra en omställning av transportsektorn i Sverige. För vi har ju förutsättningarna. Vi har tillgång till jättemycket bra biomaterial i Sverige.
Och vi har god, fantastiskt god kunskap om bra stadsplanering runt om i vårt land som vi verkligen ska använda. Så gemensamt med en bra samhällsplanering men statliga styrmedel så kan vi i framtiden väldigt ljus för att skapa verkligen hållbara städer som skapar förutsättningar för människor att leva ett gott liv, få vår ekonomi att växa. Så jag ser att framtiden är och där vi då också samtidigt tar ett globalt ledarskap och får möjlighet att exportera både lösningar och idéer ut över världen. Så då tänkte jag öppna upp för frågor. Tack så mycket, Carolina. Sist vi såg så var det i Almedalen. Då pratade vi lite grann om att vara ny på jobbet. Men det kanske är lite överspelat nu, eller vad säger du? Jag har hittat det var till möteslokalen nu för i alla fall. Det är ett jättebra steg framåt. Ja. Det behöver ju inte vara alldeles bekvämt att gå runt på Visbys gator. Det beror lite grann på vad man har för skor. Eller för ja. De är ganska hårda och kullerstensgator. Du kommer ju från kommunalpolitiken. Vad tar du med dig därifrån in i din nya roll? Det är den kommunala goda traditionen med samverkan. Samverkan över partigränserna. Men också inte minst samverkan mellan det offentliga och det privata. Som ju är en så viktig del av det, självklart del av det kommunala arbetet. Men som inte är lika befäst eller lika tydlig på nationell plan. Men det tar jag verkligen med mig. Både ett starkt nätverk men också hur man gör det där. Ja, det vittnade ju även de representanter från Helsingborg om just den samverkan som en nyckel. Hur mycket av miljöarbetet i Sverige idag tycker du är beroende av de initiativ som kommer på lokal nivå? Nästan allt skulle jag säga. Mycket, väldigt, väldigt mycket av det lokala arbetet sker utförs på lokal nivå. Även om initiativen kan komma, ibland komma från nationellt håll. Sen är det en stor andel av det arbetet som sker i näringslivet. Men jag skulle säga nästan allt miljöarbete i Sverige har på något sätt någon del utförs eller beroende av ett lokalt arbete. Och var skulle du säga, vilka områden inom hållbarhetsområdet har kommuner och landsting störst möjlighet att göra ett stort avtryck på? Just nu, med den kraftiga urbaniseringen, tror jag det handlar om hur man planerar det här med den goda stadsplaneringen. Hur vi utformar städer, eftersom det skapar förutsättningar för så mycket annat. Sen är det ju också såklart inom det som kommunen har ansvar för med avfall och avlopp och de konkreta sakerna där det händer otroligt mycket också. Men jag skulle ändå strukturellt så är det i stadsplaneringen som mycket sitter. Kommer du med din bakgrund att lyssna extra mycket på de synpunkter som kommer från, ut från Kommunsverige? Ja, det tänker jag mig. Verkligen att jag ska göra. Att fortsätta dra nytta av det nätverk jag har i den kommunala sektorn. Men också, för jag vill vända mig till de som jobbar och jobbar och vara nära dem. Och det vet jag att det är stora delar av de som är i den kommunala sektorn. Det blir det också en slags naturlig inriktning nu med den här uppdelningen som ni har gjort i regeringen med en miljöminister och en klimatminister? Precis. Jag kommer att fokusera mycket på utförande, implementering och de delarna. Och vi kompletterar ju varandra fantastiskt väl, jag och klimatministern. Hon kommer med erfarenhet från den internationella arenan och kommer ha ett huvudfokus på det. Även om hon har ansvar för hela klimatpolitiken, jag har ansvar för miljöpolitiken. Men ofta ligger det otroligt nära, som sagt, luft och klimat är väldigt nära. Och jag kommer ha väldigt mycket fokus på det, på genomförande men också kontakten med den lokala arenan. Passa på att ställa frågor nu för att stunden efteråt kan vara svår att hugga dig. Jag vet att det kanske eventuellt är någon pressfrågestund här. Här var en fråga. Ja, hallå. Välkommen. Hej. Jag är samhällsplanerare i Helsingborgs stad och spanar lite framåt. Och det jag har sett och som jag tycker verkar komma mycket det är det här med elcykel.
Du pratar själv om stadsplanering och om cykelstrategi. Mm. Jag tänker att elcykeln kanske kommer att kunna förändra förutsättningar väldigt mycket. Mm. Och om jag förstår det också när det gäller trafiksäkerheten. Mm. Jag tänker att vi inte kanske inte är riktigt redo. Vi har blandad gång och cykel, vi kallar det för GC-väg i Sverige då. Mm. Men kommer det verkligen att fungera då om man tänker 10 år framåt när sådana som jag till exempel dundrar fram på min elcykel och upp för backarna här. Det blir också städer som kanske inte har varit traditionella cykelstäder som nu kan komma in i matchen. Även kanske orter, stationsorter. Vi behöver bygga cykelvägar mellan dem. Barn kanske ger sig ut på de här fordonen. Har vi beredskap? Har vi tänkt för det här? Funderar jag på. Jag delar helt och hållet din uppfattning att elcykeln kommer att vara en systemskiftare i transportsystemet i tätorter. För det skapar helt nya förutsättningar. Nya grupper kommer att börja cykla, man kommer att börja cykla längre och så färdas man ordentligt mycket fortare. Och precis den här traditionen vi har haft att se gång och cykel som en blandning. Alltså det var problematiskt innan elcykeln kom, men med elcykeln så fungerar den verkligen. Det är viktigt att vi arbetar både nationellt och lokalt med cykeln som ett eget transportslag. Men jag ser att det finns, men ändå är så att jag upplever att det finns en beredskap. Det finns ett utvecklingsarbete, både kommunalt men där Trafikverket är med kring. Och det kallas ju ofta snabbcykelvägar eller motsvarande. Och där vi också bland annat kan lära oss mycket av Danmark. Och också utvecklingen av de nya säkra överfarterna är en viktig del i det arbetet för att behålla ett kvalitativt säkerhetsarbete. Men där behöver alla kommuner behöver vara på tå. Men det finns ett utvecklingsarbete. Kommuner har gått före och man har forskare med sig. VTI är i högsta grad inblandade. Det finns material att ta del av. Men det är viktigt att vi får till den här kunskapsspridningen ut i hela kommunsektorn. Men även last- och lådcyklar har ju helt nya förutsättningar för stadsplaneringen. Absolut. Då behöver man också tänka in både vad gäller liksom kurvradier och mötespunkter men inte minst parkering. Mm. Det var en till fråga där. Ja, Martin Dyberg, tidningen Recycling. Jag hör det här med stadsplanering, mycket transport och sånt, men rätt mycket handlar ju om avfallshanteringen och återvinningen, och man har ju diskuterat och utrett 3-4 varv här med vem som ska ha ansvaret i framtiden. Vilka är dina planer i detta? Har ni pratat om det i budgetprocess och sådant? Ja, verkligen. Och det är regeringens ambition att överföra ansvaret för all insamling och allt avfall till kommunerna. Vi ser att vi har ett avfallsåtervinningssystem idag som medborgarna inte begriper. Man förstår inte vad skillnaden mellan plastbunken som min barn har lekt med i sandlådan, mellan plastbunken som ser likadan ut som vi har haft lingon i, att det ska vara olika produkter. Det är inte begripligt och vi tycker inte det duger. Men jag har startat ett intensivt arbete för att hitta en bred överenskommelse kring den här frågan, och då menar jag bred överenskommelse politiskt men också vad gäller aktörerna i den här branschen. Jag har inlett det dialogarbetet. Men jag ställer min tilltro. Vi ska väl klara av att hitta en, i Sverige ska vi väl klara av att hitta en brett förankrat överenskommelse om hur vi samlar in avfallet. Jag kan faktiskt inte tänka mig något annat att vi skulle klara det i det svenska politiska landskapet. Vad där? Hejsan, Håkan Sturesen heter jag. Jag jobbar på näringslivskontoret här i Helsingborgs stad. Och först välkommen till Helsingborg. Tack. En stor del av städerna är ju också mycket arbetsplatser och näringsliv och industri, och många gånger ser jag dem som en jätteviktig spelare för att vi ska nå våra mål. Och du pratar inte så mycket om deras roll, och jag skulle gärna vilja höra hur du ser på detta och kanske då kopplat till budgetpropositionen. Och jag hoppas också att du har tid att stanna och lyssna på sista passet om industriell symbios där Helsingborg faktiskt är på Europatopp. Mm. Eller hur? Jag ser att näringslivet verkligen har en
helt avgörande roll i miljöarbetet. Jag upplever också att de är i stora delar på banan, och jag upplever att det har förändrats, som man säger, de 2-3 senaste åren, att tempot och temperaturen i diskussionen från näringslivet har höjts. Jag märker det bland annat som miljöminister att företag ligger verkligen på min roll som miljöminister, vill ha kontakt, kommer med förslag och har nya lösningar och vill diskutera förutsättningar för dem att komma ut i stor skala. Men också i den här, en del, det är två delar. En del av den hållbara omställningen är ju vilket företag ska vi ha i Sverige i framtiden. Alltså var ska vår ekonomi växa? Och där har vi för regeringen ett par tydliga framtidsvisioner. Dels att vi pratar om tjänstesamhället, och vi har gjort ett antal initiativ och vi gör något nu för att öka förutsättningarna för tjänstesamhället. Vad gäller beskattningen. Bland annat så sänker vi ju nu, skapar vi bättre förutsättningar för företagen som erbjuder reparationer. Det är en del. Vi har också ett väldigt aktivt arbete kring cirkulär biobaserad ekonomi. För där ser vi att det händer. Svenskt näringsliv har väldigt mycket kunskaper, men det finns väldigt mycket produkter som är på innovationsstadiet som inte har en bred marknad. Men också att vi har goda förutsättningar i Sverige med tillgång till goda bioprodukter. En annan del handlar om den nya delningsekonomin som vi ser växer fram och som kan bli en verkligen del av en hållbar ekonomisk utveckling. Där har vi tillsatt en utredning kring det. Men vi, i den här budgetpropositionen tar vi också ett steg och inför en lägsta nivå för momsplikten. Och det är, dels kommer det vara gynna mikroproducenter av el, men också den som i en liten skala säljer en produkt eller en bostadsförening som på sitt hus gör el eller någonting annat man vill sälja i liten skala. Så säger nu, säljer man upp till 30 000 behöver du överhuvudtaget inte momsregistrera dig. Det är typ så här krångel vi kan ta bort för att gynna innovation på det småskala nivån som är otroligt viktig. Men vi tar också ställning just där vi säger att Sverige ska vara, ta ett globalt ledarskap. Så en del av det är ju att vi väldigt aktivt ska föra ut miljöteknik ut i världen. Miljöteknik som finns starkt i Sverige. Och där jag och näringsministern arbetar väldigt nära tillsammans för att göra det ännu mer. En del av den exportstrategi som kommer tas fram, där kommer miljötekniken ha en central del. Ja, jag tror vi hinner med två korta frågor till. En där och så var det en här där borta också som vill fråga. Jag ska försöka hålla mig kort. Anneli Brand heter jag och jobbar som marinbiolog och miljöstrateg här i staden. Och min fråga är lite mer kopplad till budgeten, kanske inte precis det som du har pratat om nu. Men i regeringsförklaringen och budgeten så har ni riksdagen nyligen åtagit sig att skydda 10% av de svenska vatten. Och jag har en fråga om ni har någon tanke på vilka områden som ni har. För just nu har vi ungefär 6% som är skyddade. Och sen har jag även ni har några idéer på hur det här ska implementeras. Så att det bara inte blir ett pappersreservat utan att man faktiskt gör åtgärder som till exempel att man skyddar från bottentrålning som skadar botten. Och sen kopplat till det som är kopplat, för här i Helsingborg har vi 2 marina reservat. Och just nu så är det en diskussion om det här området i Kattegat som Danmark är på och pressar för att öppna för bottentrålning. Och vi är oroliga här att det kommer påverka våran marina miljö. Så jag undrar hur ni har tänkt där. Ja, det är en fråga som vi arbetar väldigt aktivt till. Och i budgetpropositionen så finns det ökade medel för hav att arbeta just med målet att uppnå 10% skydd. De får riktade medel för att jobba med kunskapsunderlag för att kunna, att vi ska kunna komma fram med beslut, kartering och så vidare. Har vi tagit fram en handlingsplan och säger att vi ser ut att klara målet om 10% med god marginal. Vi kommer kunna skydda betydligt mer än 10%, men nästa fråga handlar om kvaliteten i vilka områden som väljs ut, men också vilket skydd man kan få till. Och det är ju
otroligt lång process att få till ett ordentligt skydd eftersom fisket är bestäms på EU-nivå. Så vi kan ju, det räcker ju inte med svenska beslut. Men det finns ju, vilka områden kan mest hänvisa till hav, de har ett generellt förslag med ett antal utpekade områden. Men det kräver mycket arbete. Men jag har faktiskt en hemlighet. I övermorgon kommer jag kunna berätta om ett nytt område som kommer, där vi kommer införa trålningsförbud i svensk ekonomisk zon. Men vi har ju lovat en media att de ska få veta det först, så jag ska inte säga vilket. Men det är ett väldigt viktigt område i svenskt vatten, där vi har fått besked från EU-kommissionen att de låter oss införa trålningsförbud. För det behövs i fler områden. Sen det här området i Kattegat. Vi har ett område i Kattegat som man har haft som testzon och skyddats. Bara som har ett referensyta. Och där har inte fiskats och framförallt inte trålats. Så bottnarna har utvecklats väldigt, väldigt väl. Men som du säger, Danmark ligger på otroligt hårt för att få komma in där. Danska fiskarna har ju lyckats liksom tömma haven runt omkring det här området helt. Så att de inte har någonting, de får inte upp någonting längre. Då vill de gå in i det här sista området igen. Och vi står... Ja, det är en sak jag är ganska förfärad av som ny miljöminister, när jag konstaterar att vi står själva i Sverige för ambitionen att fatta beslut vad gäller hav på vetenskaplig grund. Vi har inte ens en gång längre våra grannländer med i den typen av ambitioner. Så att de förhandlingarna är otroligt hårda. Men vi jobbar på och har från regeringens sida otroliga ambitioner. Men vi behöver ju ofta komma överens med våra grannländer, men vi behöver också stöd från EU-kommissionen. Och varje enskilt beslut tar lång tid. Och det har förändrats de senaste åren. Tidigare har vi haft våra nordiska grannländer med oss, men vi har inte det på samma sätt längre. Då är det. Tack Carolina. Det var en ganska kort fråga med ett lite långt svar. Ja. Så att vi får tyvärr... Där nu och